Merhaba Ankes. Nu filmar jag. Nu filmar jag. Nu filmar jag. Tja, Bankis. Nu filmar jag. Det är ingen Sergej Bubka direkt. Jag kom in en protest mot ditt lag. Jaha. Det ska videogranskas. Ja, tack. Ja, Rocky, hur känns det? 19-10 på den här ni kastar baklänge eller över. Nej, 6-60 på den. Ja. Mm. Vad krångligt system. Ja, 30 på den andra. Vad krångligt system där. Nej, det är svårt. Och sen var det 6-6. Ja, Rocky, hur kändes det då? Helt underbart. Vad var roligast? Vad var svårast och vad var roligast? Det roligaste var... Det var stövelkastning. Ja. Var det tråkigt? Det var den där stocken. Nej, stocken var roligast. Det var min grej. Långt kommer det? Man vill bara kalla det för fuskare. Hur långt kommer det då? Jag kommer inte ihåg. Titta. Och så var det Raga och Bankis. Vad har vi den kortaste där? Fan, vad jävla. Och sen stoppar man ner i glittan. Det blev bara som en sörja. De bara, har det gått. Det var så jävla äckligt. Nej, det där, alltså... Han är stark. Mat nu har inte jag fixat. Alltså, typ. Är det kurva ikväll eller? Nej, inga. Nej, jag vill inte.